God morgon och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag bjuda på en riktig svensk klassiker, nämligen laxpudding. Och laxpudding har ju väldigt många härliga klassiska svenska smaker. Det tycker jag är väldigt fint, speciellt nu så här på vårkanten. Lax är vårigt och så tycker jag även det är med spenat som jag också kommer lägga i den här puddingen. Och det är också en väldigt fin smakkompis till ägg som då är i äggstanningen. Och så dill såklart. Men först så börjar jag med att skiva lite purjolök som jag ska steka mjuk för att det går också i. Nu ska purjolöken stå här och gotta till sig en liten stund. Så jag steker den på mellanvärme och den får absolut inte ta färg utan bara bli så här mjuk och härlig. Och nu så ska jag skiva upp lite kokt potatis. Kokt potatis är ju alltid bra att ha i kylen. För då kan man ju använda det till sånt här, bland annat. Eller göra en potatissallad, eller till pyttipanna, eller kanske kallt på en knäckemacka med lite kaviar. Så koka alltid lite extra potatis, det är mitt tips. Jag smörjer nu formen med smör och det gör jag för att i den här så ska jag sen varva potatis som jag har skivat med gravad lax och sen tillsammans med spenaten och dill och purjolöken nu som håller på att bli klar. Och sen så ska allt det här sen då bli täckt av äggstanningen och så ska det in i ugnen. Använder jag mig av färdigköpt gravad lax, men jag älskar verkligen gravad lax och har ett väldigt gott recept. Och vill ni testa det så finns det som ett klipp på köket.se. Laxpudding är ju en riktig svensk klassisk husmanskosträtt. Och den är lite pillig att göra. Fast det kan ju i och för sig vara kul i sig. Men framförallt så är det en väldigt enkel rätt att göra som tycks om av de flesta. Nu ska det bara på en äggstanning och det är ju väldigt enkelt. Det är helt enkelt bara ägg, grädde, mjölk, salt, peppar på här och sen in i ugnen en halvtimme så att det får en vacker färg. Nu så återstår det bara att lätt koka lite sockerärta och bryna smör och klyfta upp citronskivor som helt enkelt då ska serveras till den här härliga laxpuddingen. Här bryner jag smör i en liten kastrull och då får man ha ganska så hög värme på plattan för att smöret ska bli brynt, annars så står det bara och puttra. Och det här smöret ska bli bärnstensfärgat och dofta lite av kola, hasselnöt kan man säga, då är det färdigt. Laxpuddingen är klar och vill ni ha receptet på den här underbara rätten så hittar ni det på köket.se. Och imorgon så kommer Tom Sjöstedt hit och lagar couscous med chorizo. Missa inte det. Hej då!